Här har vi Calibra sist där, och så här är Jäcke Jom längst fram. De har tränat på här hela vintern nu med tryckvagnsintervaller i skogen, och jag är jättenöjd med dem. Calibra här har faktiskt fått stått över tre pass här nu, för hon har trampat sig. Det blev ju rätt så ordentligt tramp också, så att hon har fått tagit igen sig här nu då. Och det var hon inte ledsen för. Jäcke har tränat på hela tiden här utan några problem. De har fått PG-skor på sig också, särskilt det syns. Som sagt var, de har fått PG-skor på sig, och vi har nämligen köpt ett eget PG-verktyg, så vi kan göra de här PG-beslagen själva. Så att, men som sagt var, jag är jättenöjd med dem. Det funkar bra. Jag hoppas att de ska vara färdiga till start här i månadsskiftet mars-april, när banorna är helt bra. Här är vi. Leo Mollin, 3 år. Det Horgen tog Tore och Moa Mollin. Honom hade vi ju stora problem med här i höstas i en hov. Hela suran var inflammerad, och hovbenet såg heller inte bra ut på honom. Det tog faktiskt ett halvår det här när vi höll på att krona med honom. Han fick stå i box i 1,5 månad med stark antiinflammatorisk smärtlindrande och en specialsko också. Sen sätter vi igång den här efter nyår nu då. Man fick gå först med den här sjukskon där, det var som en pjäxa på hon. Så det var ju lite jobbigt. Och jobbigt att han har stått inne så länge också i box. Men nu har vi fått av honom de skorna, och han är faktiskt riktigt fin hästen nu. Jag är jättenöjd med honom. Han springer på här i skogen. Där har vi Bring News. Han skulle egentligen varit anmäld tills i morgon på Färjestad, men... Vi krånglade till det där. Jag vet inte, vi har bytt lösenord och sånt där, och jag fick klara inte av det där i telefon. Skulle han gå in och göra det med datorn. Och hon trodde att han hade anmält det, men han var inte anmäld helt enkelt när listan kom ut. Och det kanske var lika bra det, för det är en viss problem där inne på Färjestad med banan där. Så att det är nog bra att han slipper det där imorgon. Sen har vi Ivanhoe bredvid där. Han känns fin nu i träning tycker jag. Och han är bättre i ryggen och så. Troligtvis får han komma med till veterinär Jonas Tornell på den 6 mars hade jag tid där. Så jag vill att han ska kolla på den här innan han startar då. Jag hoppas att han ska vara färdig det månadsskiftet mars-april. Här är en som absolut inte vill gå upp i alla fall. Träning, det hör inte hans på förmiddagen till. Ivanhoe är det. Ja, precis. Han ser inte speciellt inspirerad ut på det han ska göra i alla fall. Ja. En del snö har vi i alla fall blivit av med under de senaste dagarna. Så det är skönt i alla fall. Exclusive Creation har vi här. Bamshästen, 1,75 hög. Han har kämpat på nu med tryckvagnsintervaller i skogen, och inga problem. Han har inte behövt stått över något sånt här heller, utan han har tuffat på gott hela tiden. Här har vi katten. Tjockisen, han har blivit så satans tjock alltså, så att ja, han får ligga i lite. Han fick ju rätt lång semester där i december och bet in i januari, men sen har han fått kämpa på då. Och jag såg det fanns ett monterlöp 26 mars på Axvalla. Vi får se om han kan ha gått ner 30-40 kilo tills dess. Ja, allt är bra med henne i alla fall. Han är pigg och glad. Då har vi Eraya, samma där. Han har också blivit tjock förresten. Han har gått sina repor i skogen han har, och allt är fint med honom. Här har vi Kevin. Kevin jag efter Infinitiv. Allt är bra med honom också här. Han känns jättefin.
Vi ska, tror, är alltså banan är nog bra på onsdagen här veckan som kommer nu, så får han och Kenzie att gå in och gå ett banjobb. Så får vi se hur det funkar. Den här grabben kommer att kvala här i slutet på mars i alla fall, eller mitten på mars då. Så får vi se. Den är ju rätt så intressant den här hästen. Han hade ju startat, han är 4 år och han hade ju startat i alla fall på sommaren i fjol som 3-åring, men tyvärr så låter ju halsen på honom så att vi fick operera gomsegler på honom. Här har vi Josh, ja. Honom har vi gjort om lite där in på. I januari här så longerar vi in en hel del. Och sen så har han gått de här intensiva tryckvagnsintervallerna i skogen hela vintern nu då. Och han känns ju bra, hästen. Det är som vanligt. Han är ingen entramt här hemma. Så vi får se. Han får trimma på i skogen här ett tag till han. Och så kommer jag bara att köra några. Kanske inga jobb på banan utan bara köra några intervaller. Ett tag får gå några gånger på rakbanan här. Så startar vi sen då. Här har vi Believe. Han känns ju jättefin, hästen. Han sprintar upp för backen med tryck på där uppe faktiskt. Jag är jättenöjd med en. Vi ska kolla igenom en för säkerhets skull lite här i början på mars. Och sen så hoppas jag att han ska kunna starta i slutet på mars då. Så, ja. Han är fin, ja. Det är kanske den hästen som är, jag vet inte om jag säger allra finast, men han känns så jäkla bra, hästen i alla fall. Martin Larsson, tvillingarna där som är här och rättar till banan, drar in kanterna lite grann och så på den. Och så är det ju, ja, de har väl puntat lite under vintern med plogning och sånt då. Men de är säkra på det här, så att det kommer att bli en kanonfin bana imorgon. Här är Kelly om. Så fort de får se en lerpull nu, så ska de lägga sig i det med en gång. Fortsatt bra med henne. Hon springer rakare mot vad hon gjorde innan vi opererade bort den här benbiten i hasen på henne här i november då. Så att vi får träna på ett tag till. Så får hon gå under provlöp och så sen hästen. Kenzie är jättefin. Han springer rakt och fint. Det var den här som fick ha en mörförbländare på vänstersidan, för han sprang snett och så, men det gör han inte längre. Han, förhoppningsvis ska vi ta in honom till banan på onsdagen då, om det är så att den är bra där inne då. Jag har ju en plats, eller två platser hos Jonas Tornell den 6 mars är det, och kanske jag är väl beräknad att han ska följa med dit då, för jag vill ha en check på honom innan vi starten här i slutet på mars, i början på april. Den här hästen gick ju ute på lösdriften ganska länge i höstas också. Han har satt lite päls, så att jag vill helst inte starta den innan han släppt pälsen. Så att han slipper att slita med det också när han ska börja starta. Ja, har ni koll på det här? Där nere har vi Liam Jam. Treåringen efter Gogo Gaga. Som han har kämpat på bra i skogen med tryckvagnen här under vintern. Så jag är nöjd med. Det är ju en rätt härlig häst det här, tycker jag. Det är ju en Gogo Gaga som behöver mycket vikt alltså. Det är PG-skor med filtsulor och tunga boots på hon. Så kommer jag ta lite tid innan han startar hästen. Det gör det ju då. Men det är en riktigt häftig variant där. Här har vi treårige Lexiom efter Hollywin. Känns fin hästen. Hon tränar på rätt så hyfsat under vintern här. Kanske kan vara klar här till midsommar eller kanske lite senare då, men jag tror att hon kan starta ungefär vid mitt i sommaren. Så har vi Lacke Jam efter Orlandovici, 3 år. Blir nog lite senare han, men han är fin är han nu, hästen. Det var ju lite problem med han här i höstas då, tidigare höstas eller i augusti, september. Men nu funkar det bra med, men jag tar lite mer tid med honom innan han kan starta.
Anna har ont i röven här nu när hon går på stenhård gymträning här, så nu har hon fått börja använda massagepistolen här. Det dallrar rätt bra där i skinkan faktiskt, jag förstår att du har ont. Men det blir bra det här, det kommer att bli bra framöver. Det var skönt.